Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Hej alla ni som följer oss live och välkomna till dagens pressbriefing. På pressbriefingen medverkar statsminister Ulf Kristersson och finansmarknadsminister Niklas Wikman. Efter presstraffen kommer sändningen att finnas tillgänglig på regeringens webbplats regeringen.se. Välkomna hit. Beklagar att vi väntar vänta en liten stund. Eh, till denna pressträff med mig och Niklas Vykman, finansmarknadsministern. Först, bara något ord om eh, den förfärliga branden eh, som bröt ut igår i Göteborg i Lisebergs badhus, Oceana. Det har varit intensiva dygn för räddningstjänsten och eftersläckningsarbetet har fortsatt även idag, som vi alla har sett. Och jag vill självklart inte spekulera i vad som har hänt utan myndigheternas arbete får nu ha sin gång. Men branden påverkar inte bara Liseberg och Göteborg, utan hela Sverige. Mina tankar går till den saknade kollegan och hans familj och de drabbade och deras anhöriga. Jag hoppas att vi så snart som möjligt får klarhet i exakt vad som har hänt och också hittar den person och att han är välbehållen. Niklas Wikman och jag har idag tillsammans med Elisabeth Svantesson och Gunnar Strömmer haft ett möte med polisledningen, chefen för Noa och cheferna för Sveriges större banker. Och jag bjöd in till det här mötet i förra veckan. Och som polisen beskriver så har vi i Sverige nu en tydlig ökning av framförallt två sorters brottslighet. Det ena är bedrägeribrotten och det andra är övergrepp i rättssak som hot, utpressning, skrämsel för att påverka en rättegång. Övergrepp i rättssaker är ju ett ganska byråkratiskt begrepp men när man tittar på vad som döljer sig bakom begreppet så är det förfärliga saker. Det kan handla om att kriminella gäng läser förundersökningar när de blir offentliga inför en rättegång för att där hitta namn, adresser och veta vem man ska hota, på vilket sätt man kan hota och skrämma någon. Att inte vilja vittna senare. Men det andra är alltså bedrägerierna. De ökar rejält. Preliminär statistik visar att antalet anmälda bedrägeribrott har ökat med 22 procent bara under 2023. 22 procent under 2023. Förra året anmäldes i snitt 650 bedrägeribrott per dag. 650 bedrägeribrott per dag. Det är stort och det är smått, men det antyder volymen och mörkertalet är ändå väldigt stort. Den samlade organiserade brottsligheten uppskattar ju polisen till 100–150 miljarder kronor om året. Bara telefonbedrägerierna uppskattas till över 700 miljoner kronor varje år. Äldre personer är ofta de som har svårast att värja sig. Äldre personer har också stått i centrum för mycket av de granskningar som har skett den senaste tiden. Jag har sett det här på väldigt nära håll. I höstas var jag ute med normalspolisen en sen kväll, en helt vanlig vardagskväll, för att följa deras arbete. Och fick då uppleva två saker som säger någonting om vår samtid. Det ena var ett sexualbrott på en konsert på Gröna Lund. Där en ung flicka blev antastad. Och det ovanliga var att den som antastade åkte fast och att två väktare tog honom och låste in honom. Det var ovanligt inte att hon blev antastad. Det andra var att vi åkte hem till en 85-årig kvinna på Lidingö som just hade blivit lurad på 150 000 kronor. Där några ringde hem till henne för att berätta att i en butik hon hade varit tidigare hade någon nu köpt i hennes namn och inte kunde det väl stämma att hon hade köpt två mobiltelefoner och de skulle hjälpa henne att inte få några kostnader för detta. Och hon kände sig otroligt skamsen, efteråt, fast det var hon som var brottsoffret. 150 000 kronor, hennes besparingar. Det finns ju uppenbara skäl till att vi inte ser så många bankrån på kontanter längre i vårt samhälle. Eh, samtidigt så hittar de här kriminella gängen helt nya vägar. Digitaliseringen, som har så många fördelar med sig visar nu också precis vad man kan göra för att lura genom digitaliseringen. Och Som vi kunde se på ett bekant tv-program här om kvällen, så är det helt hänsynslöst. Cyniskt och hänsynslöst. Och Det här måste stoppas. Ingen enskild aktör kommer kunna klara detta. Det är uppenbart inte bara polisen som kan göra det. Det är inte bara bankerna. Det är inte bara lagstiftningen. Det kommer krävas ett brett samarbete för att kunna lösa detta. Regeringen, vi har vårt ansvar för detta. Ett särskilt arbete har påbörjats mellan justitiedepartementet och finansdepartementet för att ta ett samlat grepp själva lagstiftningen kring detta och de formella reglerna kring vilka, på vilket sätt kriminella kan ha tillgång till banksystemet över eller till betalsystemet. Det pågår också lagstiftningsarbete där det straffrättsliga skyddet för äldre och särskilt utsatta grupper ska stärkas. Och regeringen har också tillsatt en utredning som ser över grundlagsskyddet. Och jag säger det med visst eftertryck. Grundlagsskyddet för vissa söktjänster som idag offentliggör personuppgifter med all den information som kriminella kan använda för att komma åt eller öka sannolikheten att hitta de man ska bedra. Allt detta ifrågasätter vi nu, men det är alltså grundlagsskyddade uppgifter. Det tar tid att ändra en sån lagstiftning om man landar på att det är nödvändigt. Dessutom driver vi på för en bättre EU-lagstiftning så inte vi gör saker och ting i Sverige som stramar åt samtidigt som andra länder kan öka sin tillgång till den svenska marknaden. Polisen jobbar intensivt med de här kriminaliteterna. och för att komma åt de här bedragarna för att ge upprättelse till brottsoffren. Och till exempel pågår nu ett operativt samarbete på plats på spanska solkusten där en del av de här människorna sitter för att bedra svenskar på svenska. Och Det är ju, för att säga det uppenbara, det är alltså de som begår brotten som är skyldiga. Det är ingen annan som är skyldig. Det är de som begår brotten som är skurkarna. Det är de som är skyldiga. Men även bankerna behöver göra mer för att komma åt dem som begår brotten. Och Det är därför vi bjöd in just dem till det här mötet. Det är deras betaltjänster som används för att lura äldre personer. Och det kan ju handla om att ha bättre kontrollsystem som upptäcker avvikande transaktioner. Men det kan också handla om att införa starkare skydd så att tredje part får möjlighet att vara med och signera innan en affär genomförs. Eller tidsfördröjningar på andra sätt. Det finns många olika sätt man skulle kunna arbeta med. Vi har idag diskuterat vad som pågår och vad som borde prövas. Syftet med dagens möte var att få en gemensam bild av det här problemet och se vad vi gemensamt kan göra för att öka skyddet. Jag utesluter inte alls ny lagstiftning. Att det kan behövas, men i första hand vill vi söka lösningar tekniska lösningar som ökar skyddet från, för framförallt äldre personer att nå detta. Lagstiftning är fyrkantigt, Lagstiftning träffar inte alltid rätt men vi utesluter inte framtida lagstiftning. Jag upplever att regeringen, och polisen och bankerna fullt ut delar problembild i detta, och att det är illa nog att det är äldre människor som får sina besparingar utraderade det är verkligen illa nog. Men det är dessutom en förfärlig konsekvens att det här göder den grova kriminaliteten. De här pengarna inte bara stjäls från oskyldiga människor. De används för grov brottslighet i Sverige. Så vi har mer än ett skäl att stoppa detta. Det är alltså bankerna, och inte lagstiftningen, som har bäst förutsättningar att motverka de här verksamheterna missbrukas av kriminella. Och därför vill vi att bankerna gör mer och att de återkommer till regeringen med sina förslag. Man kan väl säga att det sista vi har landat på nu är att vi har bett bankerna att återkomma till oss med vad de själva gör och vad de själva nu avser att göra. Vad de gemensamt vill tillåtas att göra. Glöm inte bort att banker både samarbetar och är konkurrenter vad de gemensamt vill göra och vill tillåtas att göra och vad de tycker att andra parter bör göra för att stävja den här Så Vi kommer återkomma till frågan inom några veckor. Niklas Wikman. Tack så mycket. Som statsministern beskrev, ett konstruktivt möte som ju slutade i att bankerna ska återkomma med sina åtgärder. Och man behöver ändå börja, börja där, om man tittar på de bedrägerier som begås ut i ekonomin. Eh, ofta äldre personer eller personer som är utsatta på annat sätt som eh, blir bestulna på 10 20, 30, 40, 150 000 kronor men som normalt har en pension eller inkomst på kanske 20 000 kronor. Betalar sina räkningar, på sin höjd swisha, sina barnbarn en, en julklapp eller en födelsedagspresent. Har de efterfrågat ett bankkonto eller banktjänster där man kan göra den typen av transaktioner på så stora belopp och så snabbt? Och Det landar ju in i, i bankernas produktutbud. Och Precis som statsministern säger där finns ju kärnan i problemet, Där finns ju också möjligheterna till de snabba lösningarna. men också kring de lösningarna som inte på annat sätt skulle skapa problem i, i vår ekonomi eller vårt finansiella system. Lagstiftning är ett möjligt, men ett trubbigare verktyg än att bankerna anpassar sitt utbud efter kundernas önskemål. Det är vår övertygelse om att det finns ett starkt önskemål för att ha mer utav trygghet i, i, i sina bankkonton och i sina finansiella transaktioner och att det finns en möjlighet för bankerna att nu svara upp mot det. och vi kommer, kommer följa, följa upp det. Sen den här regeringen tillträdde har vi tagit tag i brottsligheten generellt. Vi har ju en hög grad av brottslighet generellt i Sverige. Det är en del av den problemen. På det finansiella området så har vi ju gjort det genom att göra som statsministern beskrev, format samarbete mellan finansdepartementet och justitiedepartementet där man ser över lagar och, och regler på det här området. Vi har ju också arbetat internationellt med detta på olika sätt för att Sverige både ska kunna få hjälp utifrån och också kunna skaffa sig internationell kunskap kring hur man arbetar, arbetar med detta. Det är centralt för, för, för det. Sen har vi genom uppdrag eller ökade resurser till våra myndigheter, Det har handlat både om de myndigheter som jobbar direkt i det finansiella systemet eller de som arbetar kring ekonomin brett, att på olika sätt vidta åtgärder som samlat höjer ribban för att begå den här typen av brott och ge mer muskler till det offentliga att, att, att göra motstånd mot den här typen av utav, utav brottslighet. Vi ser att vi behöver göra då grundlagsändringar för att minska uppgifterna. Idag kan det ju vara som ett smörgåsbord att man kan gå in och selektera sina offer på olika sätt genom olika, olika söktjänster. Vi vet att Man kan använda manipulation i telekomsystemet att utge sig för att vara någon annan än vad man är. Bakom det kan det också finnas osäkerhet kring identiteter. Där behöver vi, vi arbeta, arbeta brett. Vi har ett uppdrag till Finansinspektionen att se över hur de utövar sin tillsyn mot banker för att kunna stävja bedrägerier. på ett annat sätt. Så det finns en bred, bred palett av åtgärder som regeringen arbetar med tillsammans med branschen, tillsammans med banker i nära samarbete med våra myndigheter. Men så att säga, kärnfrågan, och det kokar ändå ner till det, det är produktutbudet ute, ute hos bankerna. Finns det verkligen en efterfrågan för människor med, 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 med vanliga inkomster och vanliga, eh, vanliga livssituationer att väldigt snabbt kunna göra väldigt stora överföringar? Och det är väl det är ju en av de frågorna som vi väntar oss att bankerna återkommer med ett svar kring. Hur ska man kunna hantera detta? För att Produktutbudet behöver matcha den verklighet som vi är Vi har befunnit oss i en tid av digitalisering. Bankerna tjänar mycket pengar på den digitala utvecklingen. Det finns inte bankkontor, det finns inte den lokala kontrollen av identiteter som det en gång i tiden gjorde. Nu har lite grann verkligheten kommit i kapp här och svagheterna i systemet utnyttjas. Och som statsministern sa, så väntar vi nu också på att bankerna ska återkoppla kring detta. Ifall man inte får tillräckliga svar på det så är det klart att staten kan agera, men det kommer alltid vara, vara klumpigare med olika typer av regleringar än att bankerna själva anpassar sitt produktutbud efter den efterfrågan och det behov av ökad trygghet som finns. Tack Niklas. Allra sist, ibland står ju enkelhet mot säkerhet. För några år sedan lärde vi oss den hårda vägen när det var alldeles för enkelt att tappa bort, som det hette, svenska pass och missbruka dem. Så till den grad att vi kritik internationellt för detta. Det har förbättrats. Bolagsbildningar är enkelt i Sverige, det är bra. Men det kan missbrukas. Vi har kommit till en punkt där den digitala snabbheten och enkelheten måste börja vägas mot säkerheten. Och det är inga enkla och självklara val, att göra detta, men den punkten har vi kommit nu. Och vi förväntar oss att bankerna är med och hjälper till i att öka säkerheten framförallt för äldre i Sverige. Där är vi. Då tar vi och upp för lite frågor. Har ni fler än en får ni gärna ställa dem i grupp. Vi kan börja med TT här framme. Yes, <clears throat> ni säger att ni utesluter inte lagstiftning. Eh, och då tänker jag, Skulle det kunna vara aktuellt med en lagstiftning som gör att bankerna helt enkelt blir skyldiga att eh, betala tillbaka de som blir lurade? Som Storbritannien nu går framme. Får jag först bara säga... Förlåt, mm. det var ju två. Det akut stabsläge inom kriminalvården. Hur, hur hanterar ni det här och nu? Får jag först bara säga, vi utesluter alltså inte lagstiftning, men som både jag och Niklas Wykman sa så det är det mycket bättre om vi kan hitta andra, mer flexibla mer tekniska lösningar produktutbudslösningar, med individuella lösningar som stoppar problemet. Det är nog i grunden mycket, mycket bättre. Men vi utesluter inte lagstiftning. Det kan också vara regeländringar som gör att bankerna idag, som ju är konkurrenter... Det finns starka begränsningar av vad de får samarbeta kring. Någon gjorde jämförelse med flyg. flygbolagen. De är konkurrenter, men i säkerhetsfrågor så samarbetar man väldigt, väldigt tätt. Det här är en säkerhetsfråga, där bankerna måste ha rätten och skyldigheten- att göra gemensamma bedömningar kring att öka säkerheten. Kan utveckla det. När det gäller stabsläget, ja, vi gör ju paradigmskifte just nu inom rättspolitiken. Det kommer att vara fler människor som hamnar bakom lås och bom. Och det är avsiktligt på det sättet. Sen förstår vi och har respekt för att det här kommer vålla problem under en tid när vi ökar kapaciteten. Men det går inte att komma ifrån att när vi tar på större allvar den brottslighet som har funnits i Sverige under lång tid då kommer det också problem i kriminalvården. Niklas. Det är klart att Bankerna behöver ju bära kostnaden för att återbygga tilliten, tryggheten och säkerheten bland konsumenter i det finansiella systemet, bland, bland bankkunderna. Antingen kan ju det ske genom att man nu gör en produktutveckling man ger svar på de frågor som statsministern har, har ställt. Och man kommer rätta med detta. till eller så behövs det ju andra typer av verktyg där kostnaden hamnar hos dem som inte gör tillräckligt mycket. Om man tar då Storbritannien, som är ett land som har gjort mycket på, på det här området eh, till exempel då den här ersättningsmodellen. Det man behöver fundera igenom om man skulle gå vidare med ett sånt förslag, det är inte aktuellt idag att göra det är att vi i Sverige ändå har en sån systemhotande och grov och organiserad brottslighet. Så då måste man också rigga ett sånt system så att inte det används för att begå bedrägerier, att man inte hittar mål vakter som låter sig luras, och sen så får bankerna återbetala. Och så har man skapat en ny möjlighet för bedrägerier. Så att det, det är ändå så att vi har så pass grova problem med detta, det är så pass allvarligt så man behöver fundera igenom den typen av åtgärder, åtgärder noggrant innan man genomför det. Men det är klart att vi ska fortsätta att, att följa utvecklingen i Storbritannien och, och se hur, hur, hur det faller ut. här mm. kan vi ta bredvid här, SVT. Jag har två frågor. Det första vill jag ställa till både till statsministern. Men har du själv eller någon du känner nära blivit utsatt för ett bedrägeri? Och eh, hur var det? Eh, och den andra frågan är. Eh, man har ju känt till att människor blir bedragna på det här sättet i flera års tid, att det har ökat för varje år. Varför har man inte vidtagit eh, åtgärder tidigare och kallat in bankerna på det här sättet mycket tidigare? Mm. Den första frågan... som jag nämnde, Ingen, så vitt jag vet, på en allvarlig nivå... Eh, vänner till mina barn var utsatta för försök via, skicka, alltså, via sms och skicka pengar till någon nån, så alltså, man hade utgivit sig från någon annan. Och så. Eh, många ungdomar verkar mer eh, skeptiska och mer kritiska och ifrågasättande. Eh, som du sa i reportaget, som du själv var inne här att man säljer rädslan att det hela Idén om att man ska skapa en, en dramatisk stämning där någon ska hjälpa dig att komma undan någonting annat. Det var precis den känslan jag fick när jag träffade den äldre damen på Lidingö. Den andra frågan är intressant. för att eh, Både Polisen och bankerna redogjorde för en mängd olika saker som har gjorts de senaste åren, utan resultat. I praktiken har det gjorts många saker, men ingenting som verkar ha minskat den här ökningen av de här brotten. Och det är ju tecken på att det vi har gjort hittills bara inte har räckt, helt enkelt, eller varit fel saker. Så att Jag uppfattar nog att, på, att bankerna, och den förra regeringen och polisen har tagit det här på allvar, men det vi har gjort har inte räckt. Och då måste man göra helt andra saker. i så fall. Det påminner nog lite grann om den grova brottsligheten. Att göra små justeringar kommer inte räcka. Det krävs mycket, mycket, mycket mer målinriktade insatser för att nå precis Dels de människor som begår de här brotten. De ska inte ha tillgång till betalsystem. Och dels att skydda de målgrupper som de framförallt ger, sig, ger sig på på ett respektfullt och bra sätt. Niklas, vad du? Vi har ju haft en dialog med bankerna tidigare, träffat dem upp med justitieministern med flera, med flera statsråd. Vi har ju sedan vi tillträdde börjat arbeta tillsammans justitiedepartement, finansdepartement så att visst görs det saker. Sverige har ju varit drivande i EU för de nya e regelverk som kommer på plats, så att bankerna ska få bättre möjlighet att dela information. Man kan rabbla olika åtgärder, precis som statsministern säger. Det har inte räckt. Eh, enskilda nya åtgärder kommer inte heller räcka. Detta är en mycket utstuderad kriminalitet som, eh, som, som alla vet, vet om. Eh, det kommer också krävas en produktanpassning ute hos bankerna. Att Man kommer behöva göra om sina produkter Man behöver fundera på hur man kan utforma dem på ett bättre sätt så att konsumenter i Sverige, hushåll i Sverige, får den trygghet de förtjänar. Så att det har gjort saker, som statsministern påpekar och som också sades på mötet. Det har inte räckt. Då behöver man göra fler saker. Men vi behöver också se över vilken typ av produkter och tjänster som banker tillhandahåller på vilket sätt för att vi ska kunna stävja detta. Så där. Då tar vi från SVT nummer två, där bredvid. <laughs> SVT nummer två. Mm. Mm. Yeah. Uh, jo, alltså... Delvis eh, Diamant tog upp det här som man kan tycka är lite konstigt. på ett sätt. Att Det, det kan ju inte vara en nyhet för er att, att det här förekommer. Men det känns lite grann som att det här reportaget gjorde att det blev en, den här pressträffen eller det här mötet. Det är en reflektion bara. Jag vet inte om ni vill kommentera det bara två. Och den andra är så att säga när ni säger att bankerna nu ska återkomma. Är det bankernas fel att det har blivit så här? Att de helt enkelt inte av liksom effektivitetsskäl, kostnadsskäl gör det trögare helt enkelt att göra betalningar på det här sättet. Det hade man ju, som lekman tänker man det, det borde man väl kunna införa i morgon. Får jag börja? Bara? Alltså, för första så här. Det här är ju en konsekvens av en långt gången digitalisering som öppnar fantastiska möjligheter. Ta varenda föräldrar. Vad tycker föräldrar om att det Swish-betalningsmöjligheter när man är ute med sina barn? på olika ställen? Det används det mycket, mycket mer än så. Men det är en snabb digitalisering med alla dess följdeffekter som är bra och som också får oanade möjligheter för kriminella att använda systemen. Det ser vi på massa olika områden. Inom företagsamheten... Så att bolagiserad brottslighet som äter sig in i olika verksamheter. Det bygger inte på att det är dåligt med företagsamhet utan på att de utnyttjar de möjligheterna. Jag tycker det har varit liksom en, en oförsiktighet att inse att kriminella människor är både eh, teknologiskt avancerade och försigkomna och då måste liksom statens regelverk... Då kan man inte ha total öppenhet i alla register. Då måste man kunna samköra register mot varandra. Då måste man ta bort sekretessen mellan myndigheter. Mycket av det pågår ju. Det borde gjorts för länge sedan, Det håller jag helt med om. Jag delade, nej, det var ett otroligt avslöjande reportage. Inte minst de, här, de här cyniska Men Problembilden är ju känslan längre. Det här är inte första gången den här diskussionen uppstår. Inte heller diskussionen med bankerna eller mellan bankerna och polisen. Men det som har gjorts hittills räcker inte. Det tycker jag är det uppenbara. Och när vi satt ner, bara för när nya rikspolischefen var alldeles ny och gick igenom vilken brottslighet växer och vilken kan man möjligen se stabiliserad så är det den ekonomiska brottsligheten med bedrägeribrotten och som jag sa övergrepp i rättsak. Det är de två, tycker jag, mest alarmerande ökningarna. Övergrepp i rättssak, för det, är ju liksom, det hotar ju hela rättssäkerheten i ett samhälle. Det är därför vi, vi prövar anonyma vittnen. Det andra är att det, det göder den grova brottsligheten. Vi om knarket är illa nog med 10–15 miljarder men de 100–150 miljarderna, det är ett helt eget samhäll, en helt egen detta. Så att, så att jag, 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 jag tycker Det är bra att det här får den uppmärksamhet det, det förtjänar men det är verkligen ingenting nytt för oss. Man börja med ett, ett, viktigt, ett viktigt reportage om viktig granskning som man inte på något sätt ska förminska. Tvärtom betydelsefullt att den typen av arbete görs att de här problemen lyfts upp och blir brett kända. Det krävs ju också en medvetenhet, inte bara i det politiska systemet utan allt som kan göras så att öka medvetenheten bland hushållen hur, hur det här går till och att problemet finns är, är bra. Med det sagt så är ju detta ett känt problem sedan tidigare. De uppdrag som finns till Post och telestyrelsen för att se över den här möjligheten att manipulera vem man egentligen är när man ringer eller hör av sig, det har ju pågått sedan tidigare. Det är arbetet som pågår med att förändra grundlagen så att man inte kan hitta sina offer på det sättet på nätet, det pågår sedan tidigare. Det är samarbetet som är format med en rad förslag mellan justitiedepartementet och finansdepartementet, det är arbetet som, som pågår. Men det finns ju ingenting i den här granskningen som, som skulle minska intensiteten i det arbetet, det är självklart det, det, det är så. Det visar hur hänsynslös och också organisera den här typen av utav, utav brottslighet. Där. Ansvarsfrågan, som statsministern var väldigt tydlig med här på, på mötet också, den ligger just de som begår brotten. Det är de som är ansvariga för att det här händer. Det, där ligger ju ansvaret. Lösningen däremot, det ligger ju huvudsak hos, hos bankerna och deras möjligheter att anpassa sitt produktutbud så att kunderna kan bli tryggare. Men också såklart ytterst, det brottsbekämpande ansvaret ligger hos staten. och det som behöver vidtas Där det behövs mycket göras för att pressa tillbaka brottsligheten i Sverige. Det här är ju ett av de områdena som sticker ut. ett områdena och som vi säger när det gäller den grova rosetten, det är fara i dröjsmål. Vi är vana vid otroligt långsamma lagstiftningsprocesser i Sverige. Och Det har många styrkor. Man begår inte misstag. Men alltså det är en fara också att låta det här fortsätta utan att stoppa snabbt de, de väldigt grova maskor i, i, i nätet som finns just nu. TV4. Eh, om jag undrar, litar ni på att bankerna fixar det här? Om de inte gör det, vad gör ni då, rent konkret? Och sen har de frågat statsministern, också om det här löftet om att det inte ska bli några uppsägningar inom vården, när får vi mer information? där? Ska du börja med bankerna? Ja, nu har de ju tid på sig. och De ska också prata med polisen och de ska återkomma vilka åtgärder de tänker sig. För, för vår del är det ju tydligt att produktutbudet i bankerna behöver ses över. Vi kom från en tid med lokala bankkontor med en kundkännedom som bodde på fy, byggde på fysiska möten. Sen har vi haft en lång period av digitalisering. och Nu ser det annorlunda ut. Och Svagheterna i systemet utnyttjas nu på, på ett hänsynslöst löst sätt. Där ska vi givetvis lyssna på vad bankerna har att, att säga. Vi har ett pågående arbete kring de grundlagsändringar som krävs för att man inte ska kunna samla in och hitta offer på det sättet som, som man gör, gör idag. Det var ett pågående arbete kring ett uppdrag då, kring Post och telestyrelse för att man inte ska kunna utge sig för att ringa från sin vårdcentral eller bank eller, som statsministern tidigare sa, någonstans man hade, hade handlat på på så sätt, sätt lura till sig eh, olika uppgifter. Det här är viktigt arbete som pågår. Om bankerna inte vill eller kan anpassa sitt produktutbud ja, då får man fundera på vilka fler regleringar eller tillsynsåtgärder som, som krävs. Men det skulle vara mer kostsamt, mindre smidigt och skapa fler typer av problem än en, en självreglering ute på bankerna skulle, skulle kunna göra. Det skulle dessutom kunna gå mycket snabbare ifall bankerna gör detta. Så att där får vi börja. Sen pågår det ett arbete brett med att pressa tillbaka brottsligheten. Det pågår detta med grundlagsändringar, uppdraget till Post och telestyrelsen uppdrag till Finansinspektionen att se över sin tillsyn och så vidare. Så att det görs redan mycket arbete, Frukten av det har vi ännu inte sett. Då har bankerna dessutom då blivit oss då svaret skyldiga på vad de ska göra. Så får vi ta det därifrån en andra fråga. Jag har ju vid ett par tillfällen nu, med viss tydlighet sagt att jag är rätt bekymrad över läget i alltså regionernas ekonomi. Uh, framförallt regionernas. Uh... Och att det beror på flera olika saker, men en viktig anledning är att den höga inflationen som vi har haft nu i ett par års tid inklusive den ärvda höga inflationen, den driver upp deras pensionskostnader på ett sätt som ganska få regioner hade kunnat förutse. Det skapar väldigt utgiftstryck på dem de här, det här året. Och Det har blivit värre sen vi lade den förra budgeten. Det har jag varit noga med och därför har jag sagt också att regeringen vi avser att ta vårt ansvar. Vi både ser, vet och vill att regionerna själva tar för sitt ansvar. Och jag brukar ibland med viss tydlighet säga, utan att skriva dem på näsan att kärnverksamhet framför kringverksamhet. Att använda, att överväga att använda de olika eh, ekonomiska åtgärdsmodeller som finns för regionerna, och där olika regioner gör lite olika. Så Allt detta har jag sagt med syfte att regeringen vill inte se några generella personalneddragningar inom den medicinska vården och omsorgen i Sverige. Och Vi tänker ta vårt ansvar för att så inte ska bli fallet. Men det det kommer alltid kräva ett samarbete. Det är regionerna som fattar beslut om sin ekonomi. Det är varken kan eller får staten ta över. Men vi ska dra vårt stå till stacken. Och därför kommer vi komma tillbaka i god tid kan jag säga med vår analys om vad som är regeringens både ekonomiska bidrag och åtgärdsförslag för att kunna kommer över en väldigt svår puckel i regionernas ekonomi. Och jag jag dömer av Oppositionen så de verkar nu dela min uppfattning, tycker jag det låter som, och det, det uppskattar jag. Sådär, då tar vi DN här framme. <hör> ni säger att eh, bankerna ska återkomma. Eh, när ska de återkomma? Vad har de för deadline? Och vad förväntar ni er? Annars blir det lagstiftning. Ja, Nu sattes inget definitivt datum för nästa möte. Det kommer vi återkomma kring. Det är viktigt att bankerna och polisen för en dialog. Det framkommer en del saker där det säkert kan förbättras samarbetet däremellan för att komma åt den här typen av problem. Men Vi kommer återkomma med ett sånt möte under, under våren. Sen har vi, ju, som jag redan har nämnt, här vid ett antal tillfällen Många åtgärder som ju nu är, är, är på gång, bland annat uppdraget till Post och telestyrelsen som ska delredovisas senare i vår. Hur man ska kunna komma åt detta med så kallad spoofing som ju används för att begå de här bedrägerierna. Så ska de vara färdiga sedan innan, innan året är slut med, med det uppdraget. Vi har uppdrag då till Finansinspektionen att se över deras tillsyn, till exempel, Så att här görs ju mycket arbete. Så att det, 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 det är ju ett pågående arbete och så får bankerna återkomma här under under våren, och så får vi ta det därifrån. Så får man då se ifall inte det räcker och ifall vi inte kan bryta den utvecklingen. Ja då får man återkomma med andra typer av åtgärder i, i sådana fall. Jag har en fråga där borta. Ja, Ekot, Anissa. Eh, Jag Ni pratar om att eh, bankerna har mycket av lösningarna. Eh, samtidigt så har ju bankerna varit ganska ovilliga att svara på journalisters frågor kring vad de faktiskt gör för att eh, komma åt det här problemet med bankbedrägerier och telefonbedrägerier. Hur ser du på det, och hur viktig tror du att den här transparensen är för folks tillit? Transparens är viktig för tilliten. Sen kan jag förlita mig på bankerna internt och arbeta för att ha kommentar om detta. Det är klart det är väl så att man kanske inte vill berätta exakt vad man gör för att komma åt dem som försöker begå brott. Det ligger väl i sakens natur. Och som jag sa, bankerna är både konkurrenter och samarbetspartner. I den här frågan vill vi att de ska samarbeta med respekt för att man konkurrerar om, om många andra saker och ska ha till och med tuffare konkurrens på bankmarknaden. Men det här är en genuin säkerhetsfråga och om det är så att det finns saker som ligger, lägger hinder i vägen. Det nämndes till exempel att bara att kunna anmäla människor som begår brott till polisen och sen så att andra banker ska få tillgång och veta vilka personer som begår sådana här brott. Även det kräver tekniska lösningar som ännu inte är på plats. Det låter ju inte som en inte som en enormt komplicerad sak att lösa. Så det, är, det är säkert en bredd av olika, olika saker. Men jag tror att, liksom att att få upp insikten att det här är, det här är alldeles för allvarligt eh, för att inte vi tar mycket, mycket mer långtgående åtgärder. Det var själva syftet med dagens, med dagens möte. Så där, hörni, Vi får ta avsluta där. Finansmarknadsministern finns tillgänglig för enskilda intervjuer. Bra, tack så mycket. Tack.